Silvia har förlåtit Patrik Sommerlath tillbaka efter misstänkta sexköpet. Här dyker Patrik Sommerlath upp månader efter anklagelserna. I höstas försvann han från rampljuset efter att i pressen blivit omtalad som kungavännen som anklagats för sexköp. Anklagades för sexköp. Vid tiden nekade Patrik Sommerlath anklagelserna och valde att tala ut till Svensk Dams chefredaktör Johan T. Lindvall. Jag har samarbetat med polisen hela vägen. Jag var övertygad om att de skulle avfärda mig som sexförbrytare. 1. För att jag inte begått brottet och 2. För att det därmed inte finns någon bevisning som kan styrka det, säger Patrik i intervjun. Dyker upp till Silvias 80-årsfest. Men nu syns Silvias brorson igen och dyker upp finklädd till Stockholms slott för att fira drottningens 80-årsdag. Patrik har under åren haft en nära relation till drottning Silvia och beskrivit henne som en extra mamma. Som 16-åring kom han till Sverige och fick genast stöd av kungafamiljen. Han kom även snabbt nära kusinerna Victoria, Carl Philip och Madeleine på Drottningholm, så pass att han fick äran att bli gudfar åt prinsessan Leonor. Kungafamiljen anländer till slottet, se exklusiva bilderna här. Nu anländer våra kungligheter till den stora festen. Ikväll vankas fest på slottet. Drottning Silvia firar sin 80-årsdag. Den 23 december förra året fyllde drottning Silvia 80 år. Det är inte förrän nu, 6 månader senare, som hon väljer att fira den stora milstolpen. Och det gör hon med dunder och brak. 300 gäster har bjudits in Stockholms slott för att fira den svenska drottningen. Några som anlände till huvudstaden redan i morse var norska kung Harald och drottning Sonja, som tog flyget men kommer bo på det norska kungaskeppet som lagt ankare vid hamnen. Någon som också medverkar under kvällens firande är prinsessan Madeleine, som under torsdagen landade på svensk mark med sina 3 barn. Vilken glädje för drottningen! Svensk Damtidning på plats under drottningens firande. Omkring 7:30 ikväll kommer det stora födelsedagsfirandet dra igång. Svensk Damtidning är på plats för att bevaka de anländande gästerna och en av dem som ankom tidigt till slottet är prinsessan Benedikte. Och nu äntligen får vi bevittna våra egna kungligheter när de kommer fram till slottet, i allra högsta grad uppklädda till tårna. Kungligheterna ankommer till festen. Den stora festen har så gott hovet kunnat hållits hemlig, bekräftar källor till Svensk Damtidning. Men under fredagen kunde hovets informationschef Margareta Thorgren bekräfta för Svensk Dam att uppgifterna vi fått om festen stämde mycket väl. Drottningen firar sin födelsedag med en privat sommarfest nu, 1/2 år i efterskott. Men kungafamiljen har som sagt valt att hålla firandet helt privat.